Песня Мерхотон до Гарві Дігітала Верти Герти Лотна Лесо, кан ви анден да мінерек наре. Се бесам де верде по екс дар деривиатан тил, ден хар, лика мед деривиатан тил ги аб екс до. Сарви f прим екс фрешн. Сарви 2x а дарма 5 og g av x så har vi hur gör det jag? Aha. 2 minus 1 kanske jag skriver där. Alltså den går ner. Och sen upphöjt till 1 egentligen där så x 1 minus 1 där. Så har vi 2x är där med 5. Den här blir 0 så blir det 1. X upphöjt till 0 så blir det 1. G prim x nu då, så har vi, gör exakt samma, negativ 5 multiplicerar med 2, x upphöjt till 2 minus 1, adderar med 14, x upphöjt till 1 minus 1. Så den här blir 1, hela den här, på grund av exponenten blir 0. Så blir det negativ 10, x, adderar med 14. Så, och de ska vara lika, så f prim x är lika med g prim x. Så har vi 2x är där med 5 är lika med negativ 10x är där med 14. Den där är minst så är där vi båda led med 10x. Då har jag, den här är 0, så där är vi båda led med 5. Där är 12x är lika med, vad blir det? 9. 9. Så har vi dividerar med 12, dividerar med 12. Där har vi x är lika med 3 fjärdedelar. Om man förenklar med 3. Eller 0,75.